Hej alla mina vänner, jag heter Wade. Jag kommer tillbaka till Plants vs. Zombies 3 Battle for Neighborville. Okej, så jag ska välja Superbrain. Ja. Okej, så. Ja, nu börjar vi. Oj. Ja. Hoppa. Hoppa. Vänta lite. Ja. Ja, jag använder det här superbrainet som krossar. Kolla. Det här kan krossa någon. Och sen det här skinsen väldigt passar. Eller hur va? Nej, men var kommer du ifrån? Nej. Ja. Nej, men det är bra. Va? Va? Nej, men vad händer? Kolla, kolla. Vad händer? Nej, men va? Okej då, det här skinsen väldigt passar. Vet du hur man får det här skinsen? Alltså i Kitty Park. Alltså i Kitty Park igen. Eller... Jag vet inte hur man menar, alltså... När man fick det här skinsen. Men om du fick det här skinsen... Är det här skinsen cool? Du har det där... Man kan krossa... Som mig, så kan jag ha det här skins. Alltså det passar väldigt mycket. Kolla på min skins. Blå och lila. Plus det här plus blå och lila. Oh yeah. Alltså ja. Nej. Oh? A chomper. Alltså det där är en chomper. Här kommer han. Hur? Camp Gork. Camp Gork. Heter du det? Nej. Okej då. Reviva. Ja, men det är nightcap. Alltså du. Va? Nej, men alltså, vad händer det är? Och kolla, jag är första plats. Okej, så. Ja, respawn. Trycka. Okej, så nu kommer jag. Ja, det är 17 mot 27. Du. Ja! Ha. Finns det plant här? Nej, det finns inte. Nej, men jo, det finns ju visst. Jump. Nej, men även om jag dör, jag måste döda dig först. Nej, då. Okej, så jag dör säkert. Va? Jag dör av en nightcap. Nej, men det vet jag inte. Nej, men jag trodde att jag är död av det där acorn. Gud. Oj. Och det där är en citron. Okej, så. Yes. Jag fick en kill. Du. Pishotur.
Du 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 du. Oj, haha, oj ja, oj ja. Nej då. Är du super elit? Maka sa du är super elit. Ja. Vänta lite, alltså kan man brinna här? Kan man verkligen brinna? Nej men det kan ju. Nej men då blir jag coolare här när jag brinner. Oh, ja. Ohaha, ja. Woho. Your team wins. Det betyder att vi vinner det 15 mot 29. Okej, så då. Vad heter det? Det är 50 mot 29 och vi vann. Oh! Hello! Haha, GG. Okej, så det här avsnittet är slut. Vi ses nästa avsnitt. Kolla, kolla. Om du gillar min video, glöm inte att prenumerera och klicka på gilla. Jag kommer se dig i nästa video. Hej då!